kör vi. Måndag. Lördag. Måndag, vad fan. Lördag är det idag. Det blåser inte och det är klarblå himmel. Så att vi ska göra en liten tvättning och sen så sticker vi norrut. Så att vi hugger tag. Det kommer skitbra dag, detta känner jag. Jaha, lite rast och vila, eller matlåda rättare sagt. Tvättade innan, men det syns inte så mycket nu. Jag har saltat hemma och allt sånt skit, men ja, det var det, så att ja, det är hyfsat snyggt i alla fall. Så hoppas att det ska vara kanonväder resten både idag och imorgon, så att det kan inte bli jättemycket skit i alla fall, så att det är alltid något. Ja, vi ser väl, men lite mat och sen så rullar vi igen. För er som inte har märkt det så har jag vinklat telefonen. Det var lite folk som bad om det i början. Något jag har märkt nu som är inte lätt, det är att jag vet inte vad jag ska titta på skärmen. Typ, här ska jag ju titta, men jag tittar ju här. Så det kommer säkert se sepa ut i början nu, men man vänjer väl sig. Vi är i Mariestad, ska lossa lite. Vi väntar på en gubbe här som ska lossa upp så vi kan komma åt lite tryck och lite så. Och sen så är det dags att hugga tag och sen så drar vi vidare norrut helt enkelt, så att nu ska vi se en skit i lastbilen plötsligt, så att ja, såligt.
det blir kvällen idag med. Efter ett par timmar och varit här, kollat ett varv så allting lyser. Så att nu ska jag fan krypa till säng. Nu är ett tag imorgon. Hoppas på minst lika fint. Nu säger jag att det ska vara fint väder. Så att ja, det är bara njuta. Det är snart vår. Februari som slut, mars imorgon, vår månad. Så att så jävla gött. Tack och godnatt, ses imorgon. Söndag morgon, solen är på väg upp, tänderna borstade och ja, jag har 8 minuter kvar innan jag får köra här, så att det är gött. Ska upp till Sundsvall och så lite där, tanka, sen fan, hela kusten upp till Skellefteå då, så att det är lite pyssla med. Men det blir bra, det är kul, mycket privata och sånt här, det är det bästa, för det är alltid... Ja, det är lite utmaning ibland. Och ibland är det för mycket utmaning. Då är det skitstället. Så att, men vi är chaufförer och vi är aldrig nöjda. Så att, men så är det väl. Men ja, vi gör så redo. Eller jag gör mig redo. Och sen så drar vi vidare norrut helt enkelt. Så hoppas vi på en fin dag. Det känns som att det kommer bli en fin dag. Som sagt, solen är med. Bara det är ett jätteplus. Så att vi kör. Kusten, Brons hotell och camping, jag och Johan. Tjena, säg hej. Ska hälsa till mina barn då. Celeste och Codette. Ja, vi hälsar till dem, hej. Kolla här, fan vad coolt.
Jaha, Umeå. Lasta om lite pallar, sen rullar norrut. Flänsa lite som vi säger. Och återigen kolla det här vädret alltså. Så jävla nice. Ja, här kommer några dårar här som övningskör. Ja, vi hugger tag. Sen så drar vi igen. Sådär, då är jag i Skellefteå. Ska hålla kvällen här. 11 timmar blir det. Efter en dags härjande. Umeå och Övik. Utanför Umeå med, ute i skogen. Så det var lite utmaning. Träffat Johan och gjort. Ja men det, fan det är lite... Ja men det var lite att göra idag. Men ändå fanns det tid att greja lite. Dock ingen pizza. Så nu står jag här, klockan är lite mycket kanske. Men det hade varit gott med en pizza. Men och man är ju lite lat med ju. Eller typ... Så förlorade det varit nice, men jag tror jag skiter i det. Jag får ner mig med matlådan idag för att ta en pizza imorgon istället kanske. Men... Ja. Nu blir det YouTube. Kolla lite YouTube, få lite inspiration. Ännu mer inspiration helt enkelt. Så att... Tack och godnatt, så ses imorgon igen. Sådär, måndag morgon, vi har lossat i Skellefteå, så nu ska jag sticka på inlandet här mot Lycksele onda. Men först, min kära vän ska gå på skidsemester och ha det gött, så får jag dricka min Nocco själv idag, men då får ni vara med istället. För det är ju ändå en liten tradition som inte man bara ska ta för givet, så... Så Robin, hoppas du inte på inga sista åk och så här nu i backen och så tar vi igen detta nästa vecka istället, så skål på er! Aj, aj, aj. Och Nocco, när ni ser detta så vill jag ju fan ha en platta Nocco sen som lite sponsring liksom. Men vi tar det på DMs eller grejer och sånt, inga problem. Vi drar! Jaha, måndag kväll, rätt tidig kväll idag.
Det blir kväll över, jag ska sticka på gymmet och träna så man kan dricka någon öl när man kommer hem med gott samvete helt enkelt. Så vi stänger butiken här och så tar vi trasket in på stan och ser om vi får till något bra gympa. Som inget annat så är det en dusch i alla fall ju, så det är ju det, är det man längtar mest efter en dags arbete, så att vi kickar vidare. Nej. Men ska du ha en ny bil? Ja. Ja? Va? Ska du ha en ny bil? Ja. Ja. En Skoda. Till 94, ja. Ja. Får jag en tummen upp eller? Va? Får jag en tummen upp? Ja, det är snyggt. Ja, det är snyggt. Så där, onsdagen är kommen. Det börjar spricka upp till riktigt gött väder. Lastbilen är skitig som fan. Det är såligt. Men vi har lossat i Strängnäs, Motala. Så nu ska vi till Finspång. Lasta, lossa, lasta, lossa, lasta. Och sen hem. Kan man tvätta lite. Jag får se, det blir sent idag. Men viktigaste, så man mäktar med en sån här tuff dag. Man måste ju ha kemisk energi. Så i vanlig ordning, fast det är inte nog den här om vi kör Monster. Nu kommer gå hela dagen. Hela dagen alltså. Välbehövlig tvätt. Så ja, in i tvätthallen och gör lite nytta. Så det ser rent och snyggt ut igen. För det här ser ut som skit. Fan. Kolla här. Stopp. Det har blivit mycket filmat denna veckan tycker jag. Och det är mycket fina vyer. Kolla här. Oj jävlar. Jag klabbar till det som fan. Det är sjukt vackert alltså. Men lastbilen är tvättad. Jag är nöjd. Det verkar som att det ska vara fint väder ända till nästa vecka kanske. Så att jag rundar av veckans vloggande här med lite schyssta vyer från Vätterleden helt enkelt. Så tar vi nya tag nästa vecka, eller på lördag redan ju, så tackar jag för denna veckan, så ha det gott. Hej.